Så, då kollar vi en till sån här liten mysig pocketbok. En liten avkopplande målarbok. Jättetjock, hur mycket bilder som helst. Jättefin pärm. Bra papper. En bild per sida. Och väldigt varierad. Superfina bilder. Jag är helt kär i de här böckerna. Jag bläddrar på rätt fort nu. Men annars får ni sitta här och titta på bilder hela dagen. Så jag tänkte jag bläddrar på lite. Den var ju inte den roligaste bilden. Den var fin. Och den var underbar. Ursäkta mig om jag sitter och talar om för er vad ni ska tycka om bilderna. Men det gör jag inte egentligen. Jag talar bara om vad jag tycker. Det behöver inte ni tycka likadant. Även om jag har rätt. Den gillar jag. Jag gillar alla bilderna, men en del gillar jag lite extra mycket. Inte den. Den gillar jag. Inte den. Det är så här mysiga bilder som bara jag sitta och liksom, utan krav tycker jag. Bara sitta och pilla. Ju pilligare bilderna är, desto mindre krav känner jag på mig. För då behöver jag inte jobba så mycket med... Eller jag känner att jag inte behöver det, utan då kan jag bara sitta och pilla och njuta. Oj, där tog jag två bilder. Visst är det varierat. Okej, det är inte så mycket såna här stora naturbilder i de här böckerna. Utan det här är ju... Hallå killar! Ni får ursäkta mina gojor, de lugnar sig snart. Jag trodde faktiskt att de skulle hålla sig tysta en stund nu. Det var därför jag passade på. Jag förstår inte varför de alltid ska vara i samma rum som jag är. Jag tror vi gör så här det sista. Det går bra va? Det kanske till och med gick bättre. Ni kanske ser bättre om jag är så. Oj, nu fick ni två blad igen. Fattar hur mycket roligt man kan ha med en sån här liten bok, eller? Oj. Hur fina som helst. Så, där har ni den. En liten avkopplande målarbok. Chili-vippen.